Yes, det har kommit in tittarbrev som vanligt och jag valde ut det här. Hej Robin! Har du kvar många kompisar från skolan? Hälsningar Måns. Hej Måns! Absolut har jag det. Jag har ganska många kompisar kvar från skolan. Men det är klart, vissa tappar man ju faktiskt kontakten med. Jag träffar ju Mattias i lördag. Fy fan! Förlåt. Jag blev bara så himla chockad. Ja. Mattias, han har man inte sett på 5 år, typ. Förlåt. Ja, visst. Nej, men i alla fall så säger han... Vi borde träffas, du och jag och Robin, och ta en öl nu. Förlåt. En öl? Ja, du är väldigt lätt chockad. Jag blev väldigt lätt chockad, ja. Men det var inte meningen. Men nej. Jag har fan aldrig sett Mattias dricka öl. Han har ju alltid druckit vin, liksom. Mm. Jag ber om ursäkt. Så var det i alla fall. Jag blev så chockad, så lätt. Och då säger han så här... Du, Valle, jag ska hamna i fängelse. Så. Han har liksom smugglat kokain från Thailand till Sverige i flera år. Mm. Och nu kommer han antagligen åka in på 15 år. Åh fan. Så är det. Åh fan, klockan är 4, jag måste dra. Klockan 4 redan? Men herregud, klockan... Till 2. Vi har en massa. Vi ses imorgon.